Då tycker jag definitivt att man ska in på minpension.se för där ser man ju vad man har och de har en, en väldigt bra funktion där de listar de delar som är valbara och de som du inte kan välja om du tar inkomstpensionen så som är den statliga delen. Den kan du inte välja, så den tycker jag om man ska titta på risk i sin pensions allokering så får man ju se den som något relativt riskfritt, alltså nära räntesparande. Ja. Om man då har hälften inkomstpensionen, då skulle man ju kunna vara lite mer bekväm och ta lite större risk på, på de valbara delarna och kanske i form av aktiefonder. Generellt om man är ung och har gett långt i pensionen. Ja. Ska man inte gasa på? Jo, givet att man är bekväm med de här svängningarna och, och det är ju något man gynnas av om man lär sig hantera att, att aktiemarknaden svänger något ordentligt över tid. Hittills så har den ju stigit över tid. Så, så att det är ju rationellt. Så det du egentligen säger där är att i och med att den andra har så låg riskprofil så kan man kompensera med att våga ta mycket mer risk för att det, du har en del som är... Ja, beroende på ens situation och om man riskerar att få väldigt låg pension. Då, då är det klart, om de här valbara delarna tappar mycket i värde så gör det ju stor skillnad. Det är väl lite det som är individens riskpreferens ändå som man får ta hänsyn till.